ledamöters döttrar, ledamöters hustrur och personal i Svenska Akademiens kansli utsatts för oönskad intimitet eller opassande behandling av vederbörande. Dessa erfarenheter hade ej kommit upp i ljuset utan den senaste tidens uppmärksamhet rörande dessa problem. Den utpekade mannen, som alltså ofredat också akademins innersta krets, kommer nu att utredas. Kontakterna med akademin ska genomlysas, heter det. Det finns misstankar om att han kan ha haft en påverkan på utdelning av priser och stipendier under lång tid. Akademins ständige sekreterare avslöjade också ikväll att institutionens egna regler om jäv inte följts. Vi har redan kunnat konstatera att vi brutit mot våra egna jävsregler och att dessa måste skärpas. Svenska Akademin vill ha så stor transparens som möjligt i denna fråga. Som TV4-nyheterna redan igår kunde avslöja undersöker nu Kulturdepartementet om det går att återkalla den hedersutmärkelse som Alice Bah Kuhnke själv delade ut till den utpekade mannen. Det är den kungliga Nordstjärneorden, och även kungafamiljen väljer ikväll att via hovets informationschef kommentera uppgifterna om övergrepp. Precis som alla andra så reagerar kungafamiljen mycket negativt på de här uppgifterna. Och kungafamiljen följer mediebevakningen och stödjer också MeToo-kampanjen. Det var i Dagens Nyheter i tisdag som 18 kvinnor vittnade om att en man med mångåriga personliga och ekonomiska band till Svenska Akademin ska ha begått rader av sexuella övergrepp, ibland nere på mannens klubb i Stockholm, ibland i akademins egna lägenheter. Nyheterna kunde redan igår berätta att tilldelningen av Nordstjärneorden initierades inifrån akademin på akademins brevpapper, och där betygades det att kulturprofilen var högt förtjänt av en medalj. De delar ut Nobelpriset i litteratur, får räknas till en av världens tyngsta kulturinstitutioner. Ledamöterna i Svenska Akademin har stor makt och inflytande, men ingen granskar dem. Svenska Akademin har en särställning bland svenska organisationer. Nobelpriset i litteratur år 2016. Bland annat behöver akademin inte betala någon inkomstskatt på varor och tjänster, och varken regering eller myndigheterna har någon insyn i verksamheten. Och det är en gammal institution. Redan 1786 instiftades den av Gustav den III, och de 18 ledamöterna sitter på livstid. Förutom att bestämma vem som ska få Nobelpriset i litteratur delar akademin ut ett antal miljoner i priser och stipendier som delas ut till bland annat författare. Sedan 1700-talet har akademin tjänat pengar på att ge ut Sveriges och faktiskt världens äldsta tidning, Post- och inrikestidningar. Idag är det en digital tjänst, men Svenska Akademin får fortfarande nästan 17 miljoner varje år i utgivningsavgift från Bolagsverket som tagit över tidningen. Akademin är en stor ägare på Stockholmsbörsen med ett aktiekapital på över 1 miljard. Exakt hur mycket vet man inte, eftersom akademin inte skriver några årsbokslut. Institutionen tjänar också pengar på att äga flera fastigheter i Stockholms innerstad. Fastigheter vars lägenheter i flera fall hyrs ut till akademins ledamöter och till ledamöternas barn. Något som ska vara förenligt med institutionens regelverk, enligt vad en ledamot tidigare sagt.